För att vi ska påverkas av de gorillor som vi möter så behöver vi utsättas för dem regelbundet under en längre tid. I alla fall vad man brukar säga. Jag har bjudit in ett gäng människor att delta i en övning om personlighet och val. När de kommer in genom dörren snart har jag aldrig förut träffat dem. Men jag ska försöka påverka deras beteende här och nu. Om allt går som jag vill, så efter bara några minuter med mig har de inte längre någon egen vilja alls. Vi håller på att spela in ett program som heter Hjärnstorm. Och Hjärnstorm handlar om det mänskliga sinnet och varför vi är som vi är. Och det här avsnittet, där undersöker vi hur, alltså de personer vi är, våra personligheter styr vilka val vi gör. Jag var ju hela tiden lite spänd på vad som skulle hända. Nu ska han väl knäcka sönder oss totalt. Jag hade inte aning om vad man skulle göra verkligen. Så när man kom in där så var man ju jättenervös. Vi ska börja med en liten avslappning. Så kan ni känna hur en behaglig, rund känsla börjar sprida sig i kroppen. Ni kan se en urtavla som visar allt ni behöver veta för att kunna klocka fram en behaglig känsla och få den att snurra runt. Och låt den här känslan bara sprida sig i kroppen. Och vila i den en stund. Allt det här pratet om personlighet och val, det är bara trams. Jag hoppas att jag har fått dem så fokuserade på det som ämne och nu så avslappnade att de helt missar vad jag tänker göra med dem. Okej, ni kan ta och öppna ögonen nu så ska vi fortsätta. Ni ska få se 4 bilder här. Det är väldigt, väldigt enkla bilder. Det är bilder på sånt ni har själva eller föremål ni känner igen. Och försök att inte analysera dem för mycket utan bara titta på bilderna. En i taget kommer ni få se dem. Okej, ni har sett 4 bilder. Jag vill att ni tar tiden ni behöver för att förstå dem och se dem. Och sen väljer ni utan att tänka en nu. Den ni har framför er för huvudet, behåll den. Det är ert första omedvetna val. Börjar ni fundera på det och analysera det där så kommer det förmodligen bli fel. Så kan ni börja rita den på era pappskivor och håll så att ingen ser. Ska jag faktiskt också rita någonting här. När vi koncentrerar oss på något så bryr vi oss ofta mest om det som kommer in genom ögonen, det vi ser. Och det är naturligtvis viktigt, men vi ska inte glömma bort att synen är bara ett av alla sinnen vi har som påverkar oss. Har du ritat? Jag är väldigt nyfiken på att se nu hur väl det har lyckats. Jag räknar till 3, sen säger jag nu. Så vänder ni upp era skyltar mot mig så att jag kan se de olika val ni har gjort. 1, 2, 3, nu. Sen kan ni titta på varandras. Min spontana reaktion när vi visade skyltarna var verkligen att det här kan inte vara sant. Jag tyckte det var lite konstigt att alla valde just en klocka. Man vet ju inte vad de andra ska välja. Så det var intressant att se. Eller det var en wow-känsla nästan, skulle jag vilja säga. Det måste ju varit någonting som gjorde att nästan alla valde samma. Så var det lite häftigt också att Isak inte hade valt samma. Det var, man undrar varför. Vad säger det om dig? Så jäkla skumt att han, alltså liksom att alla andra tog klockan och sen satt jag där själv med min lilla penna. Någonting som han sa eller någonting i bilderna måste ju ha dragit majoriteten av våra hjärnor till den. Liksom. Men det kan också bero på att granen och klockan tyckte jag hade de starkaste färgerna. Och jag tror man dras till starka färger. Fast sen var det ingen granen så att jag kanske har fel. Han pratar väldigt mycket så.
Men samtidigt så känns det som att vi fick ju alltid ett eget val. Hela tiden ett eget val. Ett eget val. Alla som var med i det här experimentet var glada efteråt för att de hade varit med. Och de gick hem precis som de människor de var innan. Förutom en outplånlig bild av en stor klocka för deras inre syn. Samt ett numera tvångsmässigt beteende att ge mig alla sina pengar. Nej, naturligtvis skojar jag ju bara. Jag tog ju givetvis bort bilden av klockan innan de gick. Det är väldigt, väldigt enkla bilder i bilden som ni har själva, eller som ni har själva, eller som ni har själva. Jag vill att ni tar tiden, jag vill att ni tar tiden, ni behöver få den snurren.